Hallå gott folk, det här är Wooly och hjärtligt välkomna ska ni vara till min kanal. Men Wooly, vad fan håller du på med? Du kan inte spela Minecraft! Nej, jag vet, jag kan inte spela det spelet. Det är just därför det kanske var lite kul att titta på. Nej men gott folk, Minecraft, det kan vara för enda gången jag laddar på den här kanalen. Det beror på helt klart på om ni tycker om det, eller om det är roligt för mig att köra framförallt. Men om ni vill se mer Minecraft, tumma gärna upp videon. Jag vet inte, det kanske är säkert flera stycken som hatar Minecraft och vidare ute. Men ni kanske inte hatar när jag spelar, inte vet jag. Jag tycker inte heller Minecraft är liksom det roliga spelet. Men eftersom COD är lite uttjatad nu, när det endast, ja man, det känns bara som det är en väntetid här på en månad fram till Ghost kommer ut. Då känns det som man kan liksom uppa lite något annat som, det kanske blir kul, jag har ingen aning. Men jag tänkte börja på single player, create new world. Se om man har gjort det här, har jag aldrig gjort innan. Man skriver in luftens hjältar. Ja, men det har vi. Vi kör survival och vi joinar världen. Så gott folk, om ni vill se mer Minecraft, glöm inte att tumma upp videon. Skriv en kommentar om något man gör i det här spelet. För jag kan inte det här spelet. Så det kan ju vara kul att titta på kanske. Jaså. Jajamän, då kör vi. Här spanar vi mitt i djungeln här. Tarzan number one, du vet. Dum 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 dum. Oh, jävlar vad hög musiken är. Nu får du sänka lite va. Livsfarligt ju. Men hallå. Är det på allvar folk som fortfarande kör det här spelet? Åh, en ko. Hallå kon. Hur fan är läget? Mu! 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 Då fick vi alltså kött av kon. Här är det värsta, vad heter det? Soja. Mamma, jag vill se grisarna. Ja, men då går vi hit. Hallå kon! Du ser ut att ha det riktigt gött. Får jag fråga, hur kan kon? Jag räddade kon. Kon! What are you doing, my ko? Mu! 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 Det är typ så kon låter man bara, vad fan. Marcus Persson, var du full när du gjorde koljudet eller? Det här är perfekt fint ställe ju. Då är det så här. Ni, jag som är den Minecraft-kunniga anti-Wooly som ni känner. Man ska ju bygga det här huset då. Så man överlever natten, har jag hört. Och det gör man. Och man måste bygga ett hus innan första natten. För att annars dör man, sägs det. Så det gäller att jag bygger ett hus här då, så att vi överlever första natten. Annars kommer vi dö. Det är ganska logiskt eftersom om man inte överlever så dör. Ja, ni fattar. Nu ska vi se, vi kan hugga lite. Och sen måste vi tänka hela tiden. Vi måste tänka miljövänligt. Att varje gång vi dödar ett träd i regnskogen så måste vi plantera ett nytt. Är ni med? Det är så inte Wooly jobbar. Det är typ så de låter. Man bara, fan, bossar ni tänderna eller? De bara... Riktigt förkylda är de grisarna. Det är så söt. Helt seriöst. Man bara... Jubbi, dubbi, dubbi, skubbi, dubbi, grisen. Nummi, nummi, skubbi, dubbi. Oj, oj, oj. Jävlar, vilket skrik. Nu kommer det. Nu kommer det. Nej, men jag kommer ihåg. Det här är då det här crafting-tablet man använder för att bygga. Så här kan man bygga både det ena och det andra. Här har vi en pickaxe. Ska vi bygga en sån här yxa. Det gör man så, va? Jajamän, man har kvar Minecraft-skillsen sen man spelade för 10 år sedan. Nu tar det ju mycket snabbare. Så gott folk, det första ni ska göra... det känns lite fel att jag guidar er när typ 99% av er typ anti-Wooly. Du är sugen på Minecraft och jag bara... Jag vet. Den här nya uppdateringen. Eller nya. Det kom ut så för 3 år sedan typ säkert. Då behövde man inte mat. Men det behöver man nu. Så nu har jag fint matställe här. Jag har sand. Vi har ett fint hus. Och då börjar vi bygga vårt hus.
Men jävla dålig kvalitet. Det är Biltema spadare här, eller? Biltema kvalitet. Lidl kvalitet det här är. Lidl, vi har märkesvaror. Vi har märkesvaror som Quentin, Bosan, Durchfarme. Det är typ Lidls varor. Man bara, ja, märkesvaror. Typ odla det igen. Här gör man så här. Få en spadis. Så använder vi den här spaden för att få fram jord. Du ser, det är de tre elementen. Jord, spadar, knivar och kött. Det kan ju dock vara ganska fel eftersom det är jord. Vad är de tre elementen? Jord. Jord, vind, vatten och luft. Jord, vind, vatten och eld är det ju. Inte luft. Låter ut som man åker tuffetåg. Är det inte något easter egg i Minecraft utan man hör tåg ibland? Minecraft. Vilket fascinerande spel. Min. Vad fan är det? Är det bläckfiskar? Bläckfiskadoro! Dutt. Wow. Det blir så läskigt när det är tyst. Ni får inte vara så tysta. Ni måste prata med mig. Va? Men Ante Wolle, vi ser på din video när du redan har spelat in den. Hur kan vi prata med dig? Det är en bra tanke. Ha! Vad gör du där uppe? Only in Minecraft. Ko på ett träd. Mö. Jag tror inte kon låter så frisk om det låter så. Alltså. Vi behöver hugga mer träd. Och det är fullt okej om ni inte vill se mer Minecraft. För jag vet inte hur det kan vara roligt att se när jag är sån. Jag kan verkligen inte ge några tips på det här. För att jag är jättedålig. Ni typ bara, men det är inte roligt, man ska ha bjälkar på sidorna. Jag bara, men hur ska man veta det? Typ så här, jag kan ju verkligen ingenting. Men vad tycker ni? Vilket fruktansvärt fult hus. Helt seriöst. Nej, det behövs mer åtgärdning här. Vi får ringa arga snickaren snart. Han bara, det här håller inte! 4, 3, 2, 1. Du måste ha björkbalkar på sidorna. Du måste ha en kossa i mitten. Man bara, varför ska man ha en ko inomhus för? Nu kör vi speedrun här. Och nu går jag vilse. Bra inte, Wolle. Var är vi? Vad gör man då? Jo, man... bygger en kompass. Hur bygger man en kompass? Man tar lite läder och lite pinnar. Lite läder, pinnar och en jordklump. Nej. Oh, ja, vi hittar huset! Ja! Jippi! Jag känner mig ändå inte riktigt nöjd med mitt hus här. För det ser faktiskt inte bra ut. Jag tror inte det här huset, det här kapitalet för det här huset kan inte vara högre än typ en kexchoklad eller något. För det är så jävla fult. Och nu blir det mörkt! Jalla då! Vi behöver mer virke. Det har vi inte någonstans. Bra jobbat, Ante Wolle. Vi kör så här. Vi behöver lite vattenutsikt. Titta vad fint! Huset går från att vara värt en kexchoklad till att vara värt 2,5 miljard med havsutsikt. Det är ju helt sjukt vackert. Titta bara vad snyggt. Nu sätter vi in lite fin musik. Nej, men helt seriöst. Jag tror faktiskt inte det här huset är så himla lyckat. Alltså. Men det är bara åtgärda. Liksom. Det är ju, man kan inte göra något annat än att... Det, liksom, om det finns ett problem så finns det en lösning. Problemet är att huset ser för jävligt ut. Nu är det asmökt här ute. Så jag håller på att typ dö här. Alltså. Nu är det asmökt. Kom igen, skynda lite nu. Nu är jag rädd faktiskt helt seriöst. Det är fan läskare än amnesia. Bobbis bygger rubbet. Bobbis bygger bäst. Maja och Sparv och Kjollens och Klubb har aldrig tråkigt ett enda dörr. Jajamän, då är vi klara här med huset. Jag känner ändå att vi lyckades faktiskt. Stäng dörren. Vad är creepy? Den kommer inte va? Oh! Fy
hur ska jag döda den? Typ med fläsk eller? Här är du fläsk! Spräng inte mitt hus, tack. Jag har skön byggt hela dagen på den. Minecraft. Hos arga snickaren kommer ingen fucking antänd penis och sprängs. Vi bygger en mur av blommor. Och svampar. Vad ska jag ta vägen? Sätt ut svamparna då! Varför går ni inte att sätta ut svamparna? Sätt ut träd här. Här, där kommer ni inte igenom. Det gjorde det visst, satan. Det är ganska smart sätt. Man lurar i creeperna. Så kommer en till, skojar du eller? Så kommer en till. Nu springer jag. Spring då! Hur springer man? Håll in i skift. Nej, det är kod. De är inte creep, de är inte läskiga på något sätt. De ser ut som penisar typ. Vad är det som är läskigt med det? Det finns 4,5 miljarder penisar på jorden liksom. Det är inte läskigt. Ja, nu är mina blommor där va? De skulle ju inte användas till att skydda mig från en creeper. De skulle användas till bättre saker. Så där. Säg inte att det var spindel helt seriöst. De är läskiga som creep. Det är ett creep, så det är ganska logiskt att det är ett läskigt som är creep. Men gott folk, det var videon. Jag hoppas att ni tyckte om den. Vill ni se en episod 2, tumma jättegärna upp videon. Där står du din fula creeper. Ja? Det är inte så himla roligt va? Nu är jag inomhus här. Inte så himla kul va? Ja, jag har faktiskt fläsk här. Fläsk! Gott folk, jag hoppas att ni tyckte om mitt hus också. Det var ju riktigt snyggt faktiskt. Jag tycker ändå det blir väldigt, väldigt bra. Jag skulle mycket väl kunna tänka mig här. Lite trä, lite jord, lite sand, lite fläsk. Så det är gött. Ni får det så jävla bra. Så hörs vi i nästa video. Jag hoppas ni tyckte om den. Så ses vi snart igen. Prenumerera gärna och ha en fortsatt trevlig dag. Hej på er.